Skal man være helt ærlig, så uten Pokémon-kort har jeg noe ut å spille for fotball, faktisk. Sarpsborg 08-magasinet er gitt til deg i samarbeid med Bertil Osten Sarpsborg. Simon Tibling, du har rett og slett blitt sarping etter å ha vært i flere klubber i flere land. Ta og fortell oss litt, hvem er egentlig Simon Tibling? Ja, men jeg heter Simon Tibling, som sagt. Fra Stockholm i Sverige. 28 år gammel. Ja, har spelat en del olika klubbar. Fick min seniordebut när jag var 17 år i Djurgården då. Där jag spelade i 3 år då, innan flyttade jag vidare till Groningen då, i Holland. Där jag var ytterligare i 2,5, nästan 3 år innan det blev Brøndby då, i Danmark. Där jag var i 3 år. Och sen var jag 1 år i Emmen, tillbaka till Holland. Och 1 år till i Randersen då, tillbaka till Danmark, innan jag kom till Sarpsborg då. Ganska allround fotbollsspelare, kan spela på många olika positioner. Tycker väl som ja, jag har flyttats runt en del så men skulle jag säga det är mittfältare då, vilket kan vara både kant och centralt då. Mm. Men det var lite grann hur jag är då. Det var lite om fotbollsspelaren Simon Tibling, men det är det som är moro nu, utan att nu ska vi bli lite bättre känd med dig utan att du har drakta på. Okej. Okay. För att det vi lurar på är vad gör en Simon Tibling när han inte sparkar fotboll? Nej, då som blir här så bor jag tillsammans med min kärsta då i Sarpsborg här. Så jag tillbringar mycket tid med henne. Just man blir väldigt tajta när man bor samman så där. Så vi syns verkligen gott om att läsa böcker, vi syns det fett att se serier. Vi hänger också väldigt mycket med Junior då, som jag känner väldigt mycket, så han är väldigt ofta hemma hos oss, eller jag är hemma hos han, så vi ses också extremt mycket efter träningar så där. Så det blir väldigt mycket tid här med Junior och Sofie, ska jag säga. Ja, men det är ju en bra ting. Det är jättebra. En annan ting som är bra med att hänga mycket samman med Junior är att då blir det mycket latter. Det blir det. Det blir det. Man har sällan tråkigt med Junior, kan jag säga. Det har nog aldrig haft faktiskt. Nej, han är en fantastisk typ. Det är många fantastiska typer i klubben våres. I tillägg till Junior, är det någon andra du har fått extra god connection med, hållta på sig? Ja, alltså det är verkligen en fin grupp av Sarpsborg. Det är både i klubben spelare, men också folk runt omkring klubben också. Det är väldigt fina människor. Det är väldigt speciellt. Det har jag inte upplevt att någon klubb jag har varit i. Det är väldigt speciellt i Sarpsborg att det är oerhört fin grupp av människor både i som spelare och de som jobbar i klubben. Och förutom juniorer som jag känner så väl så känner jag både Anton Saletros, Gustav Envall, Anton Skipper. Sen tidigare jag spelar med Molins mycket. Men det är väldigt många andra också som jag har fått fin kontakt med, Viktor Torp också. Det är väldigt fint inga människor, så det är väldigt kul att komma till träningar och få umgås med alla, för det är en supergrupp verkligen. Och så vet jag, du har röpat lite för mig för vi satte på kamera här, att du trives gott i Sarpsborg och du har det fint här. Ja, verkligen. Det är en jättefin klubb som sagt och fin by också. Den är lite mindre än de byn jag har bott i, men väldigt koslig. Väldigt fina människor också. Tätt på Sverige. Det är också fett att ha lite nära hem. Vilket gör att jag får mycket besök nu när jag bor lite närmare hem. Eftersom jag flyttade när jag var så ung då, så har jag inte bott i Sverige på 8 år. Så nu är det ju fett att ha lite tätare på hemlandet också. Vilket gör att jag får en del besök från familj och även Sofies familj. Och så det är fett att se mycket folk här. Jo, tack. Jag är ingen expert. Ja, det ser gott ut det här, syns det. Det är jag. Bra gjort. Ja. Fantastiskt. Jag har ju mått skaffa mig en liten fusklapp, för du har ju varit med på mycket. Du nämnde ju själv vilka klubbar du har varit i, men nu ska vi se om jag klarar det utan att se på jukslappen min. Du har då vunnit cupen i Nederland med Groningen i 2015. Yes, samma året så vant du U21 EM med Sverige. I 2016 spelade du OS för Sverige i Rio. Stemmer. I 2018 vant du cupen i Danmark med Brøndby. Det är lite av en meritliste du har. Fortell lite om hvordan det har vært å være ute og spille i diverse klubber. Ja, men det har vært fett. Det var stor upplevelse både i alla mina klubbar har jeg haft fine upplevelser. Jag huskar ju den klart speciellt den pokalfinalen både med Brøndby och Groningen som vi vann, som klart de betyder extra mycket när man vunnit titlar. Men U21 kanske det är värderat högst då, just vi vann med Sverige då, en internationell turnering. Det var väldigt stort.
Så det var oerhört glad för det var en fantastisk upplevelse. Så har man några tyngre upplevelser. Vi har förlorat en pokalfinal också med Brøndby faktiskt. Och också förlorat en pokalfinal med Djurgården. Så det var lite, det var hårt. Min dröm är att faktiskt kunna vinna en titel här också i Norge faktiskt. Det har varit fett att vinna en i Holland och Danmark. Och det har varit fett att kunna vinna en i Norge också. Så förhoppningsvis om vi börjar heldig här kan vi vinna en titel också i Salzburg. Det hade varit en fin dröm. Noe som vi legger merke til med Tibling, det er at han er en dedikert hell. Fordi at når andre har stått i harde treningspass og dusjer og spiser og drar hjem, så ser vi plutselig Simon ute på treningsfeltet igjen. Du er en kar som er glad i å trene mye. Ja, men det synes jeg har alltid gitt å trene. Og jeg er van til å trene mye, liksom. Og tykker det er viktig å gjøre det, for jeg kjenner... Jag vill alltid bli bättre. Jag tror att man har en väldigt kort tid som fotbollsspelare. Och det gäller att ta vara på den korta tiden för att bli så bra man kan bli. Och vi har mycket tid som fotbollsspelare, har väldigt mycket tid. Och jag försöker lägga ner lite extra tid på träning för att bli bättre. Så jag kan hjälpa laget mer. Så det du säger att vi kommer bara att se Simon Tibling bli bättre och bättre i Sarpsborg Lottedrakt? Det är målet helt klart, det hoppas jag. Så jag ska göra allt jag kan för att bli det. Opplev kjøregleden i hele elektriske Peugeot E2008-SUV. Prøvekjør nå. Hei, jeg heter Julie Stafne Gustad og spiller for Sarpsborg 08. For å utvikle klubben min, så må vi la nye unge spillere få slippe til. Det samme gjelder for lokale bedrifter. Nye talenter må få sjansen til å kunne vise seg frem. Det handler om at noen tør å satse på deg. Jeg oppfordrer alle lokale bedrifter til å gi nye talenter en mulighet. Lukk opp ditt sarphjerte og ta imot et nytt talent. Dere lurer meg med på mye, gutter, men sushi er jo helt nydelig da, Simon. Det er nice. Det er veldig godt. Det er riktig fett, synes jeg. Det smaker jättebra. Det gjør det? Ja, det synes jeg. Jeg koser meg med fisken, da har man gjort noe riktig. Jeg har en sånn liten, ja, vi vil kalle det en fun fact. Som jeg vil spille deg opp på, og da spørsmålet er egentlig, hva har Pokémon-kort med fotballkarriere til Simon Tibling å gjøre? Skal man være helt ærlig, så uten Pokémon-kort så har jeg nå ikke spillet fotball faktisk.
Ja, det må du forklare oss nærmere. Ja, storyen var så här att jag min första träning då var jag typ 5-6 år gammal i Grödinge SK, det är min första klubb då. Där kommer en liten by utanför Stockholm. Jätteliten by. Och då hade vi träning där första gången då. Pojkar födda 94 då. Och så var vi på träning och så sprang jag ihop med en kille då. Så vi sprang ihop så här och han gjorde illa sig. Och började gråta liksom och var jätteledsen så där. Och jag blev verkligen så jag fick då samvete då, att jag hade skadat om det. Så jag klev av träningen och så gick jag hem. Jag gick bara rakt hem, så min pappa gick med mig, så gick vi hela vägen hem. Så jag kom hem då och sa att jag inte spelade mer. Så då slutade jag. Men, och min mamma försökte få mig att spela, för alla mina kompisar spelade, så de ville jag skulle komma tillbaka då. Så hon försökte med allt, försökte liksom att jag skulle få gå på bio eller vad som helst, men det ville jag inte. Men så sa jag att jag skulle få två Pokémon-paket om jag gick tillbaka på en träning. Jag älskade Pokémon så jag hade inget val, så då blev jag gå tillbaka på träningen och så var jag fast efter det. Ja, Simon, då har han Alexander här lagat en fotbollquiz till oss. Och han säger att den är en del VM-fotboll i, och där är ju du i följe eget utsagn krutstark. Jag syns det. Ja. Vi får se nu, men jag hoppas det. Ja, fotbollquiz. Spännande. Let's go. Vem blev toppskårer i fotboll-VM i 2014? Det är kjedelig tid att få hjärntäppe på, det är det. Det ska man ju kunna egentligen. Jag klarar inte att... Alltså, nu har vi 2022. Du ska 8 år bakover. Det kan inte ha varit han, eller? Jag slutar ju där. Jag kan ha det. Ja, det är ju inte något dåligt tips. Så jag har ju svaret mitt här. Det är så flert. För det här är ju efter kör tysken eller? Jag körde tysken. Kör Klose. Ja, men jag har gjort flest mål alltså. Ja. Riktigt. 1-0 Simon Tibbling. Ja, men jag... Det var ett lurn där, för alltså, jag tänkte också på att jag körde komma på en tysk striker också. Ja, och Klose var gjort mycket mål, så det var ingen dum gissning ändå. James Rodriguez gjorde karriär. Han har ett fantastiskt VM-slutspel för att säga så. Vi sålde Real Madrid efter det. Klart sa han då. Vilket två lag möttes i historiens första VM-finale i 1930? Den ene kan jag, för jag vet vem som vant. Ja, det vet jag också. Då är frågan om det var dom eller dom då. Ja. Har du ett svar? Ja, svar. Ja, vi dunkar det runt först sån då. Ja då. Kan du säga samma? Ja, samma. Bägge fel. Argentina. Åh, här kunde jag toppa igen. Ah, var det? Ja. Nu kan vi få 3 poäng, sier quizmaster här. För VM i 2002 skåret en spelare VM:s raskaste mål. Jag ska ha namnet på den spelaren, hur lång tid det tog och kampen. Kampen kan jag 100%. Kan du den 100%? Ja, det kan jag. Tiden tror jag kan. Målskyttet tror jag också jag kan. För det här blir jag ju klädd helt naken. Här är långt undan. Jag körde vidare med Miroslav. Nej, det där är fel. Jag vågar säga att jag tror att min är fallet närmare. Du har 2 och 3 riktigt. Ja, 2 och 3. Det tog bara 11 sekunder. Ja, var det 11 sekunder? Men, så där var jag närmast. Ja, det var närmast. Hakan Soker. Riktigt på Simon igen. Tar ut 2 poäng till och går upp 3-0 i fotbollskvist. Men sekunden var du närmare. Ja, var närmare där. Det är ju moro för mig att jag kan. Var det 11 sekunder? Det var så jävla snabbt alltså. Ja, det är snabbt. Ja. Var det kampen 3-2 va? 3-2 till Turkiet va? Jag skårar resten av målet. Nej, det ska jag. Zinedine Zidane skallet till en motspelare. Jag kan inte röpa mer än det, men vem var det som blev skallet ned? Du visar ju att du kan din fotboll. Hvis jag har fel här nu. Nej, det har du inte. Så går det igen. Till och med skrev det riktigt med 2 sätter där. Ja, snyggt. Är det riktigt? Det är riktigt. 4-1 till Simon Tibbling, men du har ju fått bättre motstånd i fotbollquiz tidigare när du har quizat mot Erik Niva. Ja, jag har fått äran att få möta han 2 gånger då i quiz. Tyvärr taut båda. Jag mötte han en gång i U21 EM 2017 i Polen, fick jag möta han en gång.
fick stryk i VM-quiz då. Fick jag chans till revansch här i somras då i Randers. På lite mer Champions League-orienterat då. Där fick jag stryk också, med en poäng dock bara. Mm. Så jag var nära faktiskt. Ja. Men han kan också sin fotboll, han, om man säger så. Han kan sin fotboll. Han kan sitt också. Ja. Vem har skårat mest mål i ett på samma VM? Och hur många mål skårat denna personen i VM? Det tror jag. Ajajajajaj. 13? Jag tror det kan vara 14 till och med. Men jag tror det var 13. Det var 13. Och det är riktig man. 13 mål? 13 mål. I ett VM. Varför då? Full för det. Var det bara 5-6 kamper jag spelade? 6 kamper till och med. Där är vi väldigt imponerade. Det en ting är ju liksom ha peiling på det som har skett i de mästerskapen man har levt och som man har upplevt och kunnat sitta och se. Den fick vi ju dessvärre inte så väldigt många frågor ifrån, men du kan ju liksom historien, är det har man suttit och läst, har du sett video och så har du både läst sett video. Är väldigt intresserad av fotbolls-VM. Det har ju varit min stora dröm sen jag var liten dräng och få en liten gutt och få spela VM. Det var min största dröm och jag har ju läst på liksom om alla turneringar från när jag började spela då. Så jag har haft alla VM-böcker och gamla filmer, så jag har faktiskt sett några av hans mål på så här svartvit TV typ så här från långt bak i tiden, så plus att jag tycker det är intressant, så jag kommer ganska bra minne också, så jag kommer ihåg mycket av det jag läst då. Så det är väl det. Känner mig igen. Har bara inte läst lika mycket. Okej, spörsmål från mig. Vilket år blev jag U21 mästare med Sverige? Kan du svara på det, så är du med i träkningen av ett gavekort på 500 kronor hos Sabi Sushi här hos Tanja och den fantastiska gängen bak disken där. Sarsborg 08-magasinet är gitt till dig i samarbete med Bertel Sten Sarsborg.